όλο στήνος. Στεγνωμένος. Fabian, vad gör du här? Amber. Du var galen. Korpen. Ge mig den. Det var du. Det var du som kidnappade mig. Det var inte du. Jag tänkte faktiskt ta en idag. God morgon, Margera. Eller snarare god natt. Ta ut henne genom fönstret där så får hon ligga där. Kom igen. Okej, kom igen. Ta henne. Öppna fönstret. Mörka nätter, dunkla tankar, röster ifrån förr. Ännu viss finns mystiken bakom varje dörr. Lugn och sanning, många frågor, dröm och verklighet. Mycket står på spel och det är bara vi som vet. Amber? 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 Kan ni öppna? Jag ska få ut dig. Det var korpen. Han låste in mig och tog graalen. Nina, vad har hänt? Vi måste hämta graalen. Vi måste hitta den nu. Okej, kom igen. Jag ska vänta en kofta i badrummet. Okej. Vad letar du efter? Alltså Nina, vad är det? Det jag letar efter är medaljongen. Jag vet inte vart den är. Har du sett den? Medaljongen? Amber, först. Amber, vad är det? Den kanske jag hade på mig. Ja, förlåt, men alltså jag hade på mig den. Jag gick in i hemliga rummet och sen så... Och varför hade du med den till hemliga rummet? Sorry. Skojar. Tänk om Wolf har tagit den. Abbe. Hallå? Kan du komma ut här? Abbe. Fabian, hjälp oss! Abba Patricia. Fabian! Nora, fort kom! Nora! Nora! Hör du det? Vänta. Amber, vänta.
Din andra, kom in fort. Kom. Vera. Nej, stanna. Fabian. Stanna. Backa. Jag visste att man inte kunde lita på dig. Jag tror det är första gången, va? Vera? Amber, akta! Tyst! Vad har jag gjort dig? Jag vet inte. Håll upp den, sa jag! Hjälp! Wolf? Kom in nu, Vera. Håll fast. Hon har medaljongen. Nora! Nej, låt henne vara. Släpp henne. Nora? Vera? Släpp kniven, ge mig den! Tyst! Kom igen nu! Om du låter mina vänner vara så lyfter jag den. Korpen, släpp henne! Nu, kom igen. Nora, en liten stund. Akta! Ulf. Kolla! Tutaneris. Ameris. De låter förenare. Guldet i kammaren är ren. Och endast för den vars hjärta är ren. Wolf. Nej. Wolf. Wolf. Nora, mår du bra? Vad är det du håller i? Jag vet inte. Det låg bara min hand. Fabian, vad är det där för något? Nora, mår du bra? Det här är koordinaterna. Koordinaterna till kärlekskammaren. Koordinaterna till kärlekskammaren. Kärlekskammaren. Vi har hittat den. Kärlekskammaren. Va? Har vi klarat allt?
Nu kan vi återlämna graalen. Dit den är hemma. Allt är över nu. I Egypten. Oh my god. Och vänta, jag hjälper upp. Oh, tack. Så. Kärlekskammaren, kärlekskammaren, kärlekskammaren. Yeah, yeah. Sibuna. Sibuna. Sibuna! Sibuna. Så vi har lyckats med alla uppdragen. Om ni vill ha en säsong 5 av denna serien så är det bara att gilla, se på denna video och kommentera, så kommer vi möjligtvis att göra en säsong 5, hoppas vi i alla fall.